Då ska vi titta på B-uppgiften. Hur ändras lägesmåtten i A? Alltså hur ändras typvärdet, medianen och medelvärdet? Om vi byter temperaturen 30 grader Celsius mot 37 grader Celsius. Ja, det vi gör är att vi ska alltså sudda 30 grader Celsius. Sådär. Och skriva 37 grader Celsius. Så. Om vi tittar på typvärdet. Jag har fortfarande 3 stycken dagar där temperaturen var 24 grader Celsius. Och det här bytet från 30 till 37 har inte påverkat det på något sätt. Så typvärdet är fortfarande 24 grader Celsius. Och ska jag titta på medianen så skulle jag sortera upp de här i storleksordning. Och då fick jag 24, 24, 24. 25, 27, 28 och så sen istället för att ha skrivit 30 här så ska jag skriva 37. Och medianen, det är ju det mittersta värdet och det mittersta värdet kommer fortfarande att bli 25. Om jag skulle ha 30 här så har ju det fortfarande varit det största talet så det påverkar ju inte vilket av de här talen som är det mittersta. Så ingenting händer med medianen. Den är alltså 25 grader Celsius. Sådär. Men däremot medelvärdet. Eftersom medelvärdet räknas genom att ta summan av alla tal. Värdet. Så kommer ju medelvärdet att påverkas. Eftersom nu kommer summan att bli större när jag ersätter temperaturen 30 med temperaturen 27. Temperaturen 37, den är ju 7 grader större än temperaturen 30. Och eftersom att jag ska summera alla tal och dela med 7 så kommer medelvärdet här som ni kommer att se sen att öka med 1 grad Celsius. Men jag förhastar mig inte utan jag summerar alla termer. 24 adderat med 28, 27, 24, 25, 37 och 24 och delar med 7. Och då ser ni att i A-uppgiften så när jag hade 30 där så blev medelvärdet 26. Men nu så blir det 27 grader Celsius. Så svar, typvärde. Och median. Medianen är oförändrade. Medan medelvärdet ökar. Till 27 grader Celsius.